Yo, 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 what's up, people? What's up, what's up, what's up? The Clicky Man is in the house. Ska vi se, då fortsätter vi med Dragon Shooter. Och jag hoppas jag får någon av de här 40 och 50 och så vidare. Men ja, man kan alltid hoppas. Men okej, då kör vi igen. Vi kör så det bara ryker. Och det är level 10. Woho! Level 10 och boss du. Oj, oj, oj. Frågan om jag ska ha någon hjälp här. Kanske. Ja, för fan. Det gör vi. All attack 25%. Ja, det gör vi. Okej. Okay. Here we go. Dragon Shooter. Level 10 och boss. Oj, oj, oj. Okej. Okay. Tänker fan inte dö nu. Och det första jag gör, det var nästan så att jag gick in inåt. Holy! Holy! Skit i cashen just nu. What? Är bossen redan här? Jag har alltid kan för gott säga. Den där bossen ser hemskt ut. Det tar livet, tar livet. Det är han, det är han. Oj, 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 oj. Det där var inte dåligt. Inte dåligt alls. Oh my goodness. Oh my god. Jag tror faktiskt att det var mycket svårare. Men väl. Det gick jävligt bra faktiskt. Det var det. Level 10 easy klar. Level 10 easy klar. Tack för denna gången. And see you later, people. Bye bye.